allting på hamnarsättet. Underbart att det är jättekul. Det är lutet. Fantastiskt. Det kan ta en del. Det är en kolaburk hjärta. Det är en duktig gammal tant. Hallå, är du också? Men om jag kommer själv. Jag har lyst att komma bort och vita tänkte jag. Jag tänkte att det var det, men jag såg inte att det var det.